Det spelar ingen betydelse att du är ful. Det spelar så betydelse för mig. Men inte för dig. Och inte för andra kanske. Spelar det någon betydelse att du är utvecklingsstörd just nu? Det spelar så betydelse att jag är inte utvecklingsstörd. Men vet du, jag bryr mig inte. Därför spelar det ingen betydelse. Spelar ingen betydelse? Men det spelade ju ingen... Spelar det någon betydelse idag? Idag spelar allt betydelse. Nej. Nej, alltså spelar det ingenting betydelse om betydelse idag. Men imorgon spelar allt betydelse. Vilken betydelse? Spelar... Vilken betydelse? Men vilken betydelse? Är det soligt? Det är en betydelse. Är det... Spelar. Men... Är det en oviktig betydelse? Nej, alla betydelser spelar. Alla betydelser spelar roll idag. Ja, nej. Okej, ja. Det måste du också med. Jag vill inte vara med. Jo. Jag är en betydelse. Som inte spelar? Nej, jag spelar inte. Du spelar ingen betydelse för mig. Nej, jag är bara en betydelse. Ja, som inte spelar någonting för någon. Nej, exakt. Ingen betydelse överhuvudtaget. Nej, jag är ingen betydelse. Det är betydelse som... Nej, det spelar inte. För det är oviktigt. Det är ingen betydelse. Det har ingen betydelse. Jag har bara en helt vanlig betydelse. Ja, du har feta knän också. Men det spelar ingen betydelse. Nej, det gör inte det. Du vill vara överviktig. Ja, spelar det någon betydelse för dig att jag är överviktig? Nej, eller jo, det gör ju liksom den här statistiken. Den spelar ingen betydelse. Okej, men... Det spelar ingen betydelse för mig att du har den betydelsen. Som statistiken? Ja. Alltså, ja, du förstår. Nej. Jo, att det inte spelar någon betydelse för mig att det spelar betydelse för dig. Jo, men om det spelar betydelse för mig, då måste det spela betydelse för alla andra och dig. Ja, okej, det spelar väl betydelse för mig då. Att du har feta knän. Ja, det spelar... Och den här statistiken. Den går upp när du har ett fet knä. Statistiken spelar... Vad heter det? Spelar betydelse för mig. Ja. Men det gjorde inte det alldeles nyss. Nej, men nu spelar det betydelse. Allting spelar betydelse. Ja, du är väldigt ful. Tack. Men det spelar ingen betydelse. Jo, det spelar betydelse. Det hör det.